Hej och välkomna till min kanal och dagens video. Idag tänkte jag öppna lite paket tillsammans med er. Jag har beställt hem produkter i olika kategorier. Det är lite parfym, hudvård och smink. Så om ni är nyfikna på att se vad det är som jag har klickat hem så får ni jättegärna fortsätta att se. Det första paketet är ett litet paket från Zalando. Jag tycker det är väldigt kul att de har börjat med skönhetsprodukter. Det som jag har köpt kommer från Revolution och det är deras Skin Glow Tinted Skin Booster i färgen Fever. Det här är en lystgivande primer som tydligen ska vara en dupe på Charlotte Tilbury och deras Hollywood Flawless Filter. Så den här kommer jag absolut testa väldigt, väldigt snart och se hur den är, men den ska tydligen ge ett så fint resultat. Man kan använda den ensam om man vill ha massa lyster eller under foundation så som jag kommer att använda den. Så den här ska bli jättekul att testa. Och sen så har jag ett riktigt lyxigt paket från Chanel. Jag var tvungen att testa deras nyheter för de såg ju så otroligt fina ut. Och det roliga är att man får ju en jättefin liten påse, eller vad man ska kalla det för, från Chanel när man handlar därifrån. Superlyxigt verkligen, med en liten rosett som man kan knyta upp så här. Och så i det så har vi en blush. Den här heter då Illuminating Blush Powder i färgen Peach Rosé. Det här är tydligen limited edition, det är ju lite tråkigt men jag kände att jag var tvungen att slå till på den här. Den såg så otroligt fin ut, framförallt själva mönstret på produkten om man ska säga. Kommer i en lyxig liten så här sammetsväska, man ska säga. Klassiska Chanel-märket här. Och så ska ni få se hur den här ser ut på insidan. Se. Så ser den här blushen, ser ni hur otroligt fin den är? Jag hoppas att ni kan se mönstret i den här, jag tycker att den är jättevacker. Det är ju Chanels logo och ser ut som en fin liten, ser som en liten sol nästan. Man får också med en liten borste från Chanel, den tror jag inte att jag kommer använda för att vara helt ärlig. Men det är egentligen smidigt om man vill ta med sig den här och ha den i handväskan eller liknande. Men den kommer jag också testa snart. Och det här är ju en sån här produkt som är väldigt, väldigt fin att ha fram åtminstone. Om man vill det, som en liten så här inredningsdetalj. Och sen så har jag också köpt deras number one de Chanel. Det är alltså en foundation som heter så mycket som Revitalizing Foundation. Nummer ett då, och så har jag köpt den i färgen B20 som jag hoppas ska passa mig. Det här är en foundation som är, ja men den är helt ny och jag har sett flera recensioner och alla säger att de älskar den här. Det ska vara det bästa som har släppts på riktigt, riktigt länge. En foundation som gör att huden ser helt perfekt ut, sitter fint hela dagen. Så att, såklart måste jag ju testa den här. Hoppas verkligen att jag tycker om den för att jag tror att den kostar 820 kronor. Så den var inte helt gratis, men jag tycker att det var värt det för att jag är så nyfiken på den. Och är den fin, då är det värt det i alla fall. Så fick man även välja några tester. Jag valde deras ena Revitalizing Serum. Alltså det här är då i samma serie, men det är ett serum som man ska ha under. Jag hoppas det är bra. Och sen så deras kräm, Revitalizing Cream, samma serie alltså. Och sen deras parfym som heter Le Lion. Lilion de Chanel, någonting. Kan inte franska, men det är då en parfym. Väldigt spännande. Ett litet test och det räcker ju faktiskt ganska så länge, så det är kul. Och om jag kollar lite grann på doftnoterna till den här så är det bergamott och citron som är toppnoterna. Hjärtnoter är bärnsten. Och sen basnoter är patchouli, vanilj, mysk och sandelträ. Så det låter faktiskt precis som en parfym som jag kan gilla. Sen här ska jag testa väldigt snart den också. Så finns det ytterligare en parfym som jag har hört så otroligt mycket bra om. Alla säger att det här är en av deras favoritparfymer, passar bra till bröllop och liknande. Så jag beställer faktiskt den via Boozt. Och det här är, ska ni få se. En stor, lyxig liten förpackning. Det här är Delina från Parfums de Marly Paris. Som har en rosa liten flaska så här. Ska vi se. Sitt fast. Precis, en rosa fin liten flaska. Ska se väldigt lyxig ut för den här är dyr. Jag ska se bara lite grann om doftnoterna då. Toppnoter. Väldigt många, men litchi, rabarber, bergamot och någon nöt. Och sen så är det hjärtnoter av ros, mysk.
ja, lite olika blommor, vanilj, basnoter av kashmir, cederträ, vetiver och rökelse. Precis. Men den här parfymen, den beskrivs som ganska så ja, men en blommig doft, en blommig doft som ändå känns väldigt fräsch, lite inslag av frukter och sen så är det lite mysk och trä i basen. Så att, ja, en parfym som utvecklar sig under dagen och som blir väldigt väldigt god och fräsch och som ska passa toppen som sagt vid bröllop och liknande. Och jag tycker verkligen att den här luktar otroligt gott. Jag kunde inte hålla mig, jag har testat den här på mig själv. Och det är en parfym som är väldigt unik i min kollektion. Jag har jättemånga parfymer, men jag är faktiskt väldigt glad för att jag köpte den här. För att den är olik någonting annat, men riktigt, riktigt fräsch. Lite mer en så här vår- och sommardoft. Men ja, en toppen parfym som jag inte tror sticker någon i näsan. För den är inte alltför intensiv, utan bara väldigt, väldigt god och trevlig. Så har vi det sista paketet som är ett tungt och stort paket från Cult Beauty. Jag passade på att handla där när man fick gåva vid köp, så ni ska få se vad det är som jag har köpt. Det som jag köpte, det var ytterligare en parfym från Killian. Den här heter Angels Share. Det här är lite samma sak, det här är en parfym som jag har spanat in så otroligt länge. För att se bara på den här, det ser ut som en konjak. Vilket också är en av basnoterna i den här parfymen. I alla fall hjärtnoterna. Så ja, det är en lyxig parfym. Men jag tänkte att det blir värt det just när jag får en gåva vid köpet. Ska se. Det här är en not som precis toppnoten är konjak. Sen så är det hjärtnoter av tonkabönor, trä och kanel. Och så är det basnoter av pralin, vanilj och sandelträ. Så det är en riktigt varm, mysig doft, men som också då luktar lite konjak. Så det är en väldigt unik doft, passar bäst så här på vintern skulle jag vilja säga. Och så har vi alltså en väldigt stor påse här som var gåva vid köp. Jag kommer inte prata så länge om det här, men jag ska visa lite grann vad man fick i. Philip Kingsley, deras Bond Builder. Det här är till håret, den har jag sedan innan. Superkul, väldigt bra produkt. Det är från Patchology, så är det deras eye gels, toppen. Oj, vad mycket grejer här, ska vi se. Jag tror också att jag har Perfect Shine Clarifying Scalp Scrub. Toppen att exfoliera hårbotten med om man använder mycket torrschampo och så. Så är det från Pharmacy, så är det deras Ultra Hydrating Ceramide Moisturizer. Super härlig också, ansiktskräm som ger massa fukt. Biosans, deras Skoline Hyaluronic Tonic Mist. Återfuktande ansiktsmist, allt bra att ha. Vi har Glow Recipe och deras Watermelon Glow Niacinamide Dew Drops. Niacinamide. Huda Beauty och deras Precision Liquid Liner Eyeliner. Spännande. Så har vi Light Lock Stick. Vet inte riktigt vad det är för någonting. Spännande det också. Jag får ju bara testa och se vad det är. Och jag har ju mycket produkter. Oj. Så har vi ett märke som jag absolut inte kan uttala. Jag vet inte om det är Why? Leave-in conditioner i alla fall, är ett lyxigt märke. Har riktigt bra produkter, jag ska absolut testa. Frågan vad det heter. Vi har Codex Beauty Labs och deras Hydrating Skin Superfood. Spännande. Så har vi också från Espa, väldigt lyxigt märke, deras Glean & Cream Detox Mask. Kul. Jag har någon ansiktsmask från dem sedan innan. Biogeo, deras Don't Repair Deep Conditioning Mask, en hårmask. Där har jag också sen innan, men väldigt bra, så trevligt med påfyll. Jag från Pai, så är det deras, ska vi se, en ansiktsmask tror jag det faktiskt är också, med bland annat olja för att ge fukt. Milk och deras Hydro Grip Primer, den har jag, men här har jag en mini, det är trevligt med påfyll. Alienist och deras Eye Renewal Balm, den här har jag faktiskt också, men det här är då en mindre storlek. Murad och deras Vitamin C. Serum, det har jag precis fått hem, en full size. Snyggt läppstift från NARS. Chennai Darden, deras retinol. Spännande. Marlin Oguets, Vitamin E Face Moisturizer, ansiktskräm. It och deras Moisturizing Cream. Det här är några pennor, ser ut som, i två olika färger. Antar att det är en eyeliner eller lip liner eller någonting. En stor necessär.
Och så från Frank Body så är det deras Sleep Scrub and Soak. Kul, så det är alltså någonting till badkaret. Och det var hela den här goodiebagen. Riktigt stor, massa produkter. Och ja, det var allt för den här gången också. Alla paket, jättemycket olika kategorier med dofter, smink, hudvård. Jag har jättemycket att testa framöver. Det kommer komma en hel del videos om de här produkterna. Och annars om det är något speciellt som du är nyfiken på, så ställ jättegärna frågor nere i kommentarsfältet, så kommer jag svara på dem så fort jag bara kan. Hoppas att ni har tyckt om min video och att vi syns igen senare. Hejdå!